Hej och välkommen till Yoga med Sif. Det är jag som är Sif. I den här videon tänkte jag prata om ögonkuddar. Ett litet men kraftfullt verktyg för vila och återhämtning. Att använda en ögonkudde är ett fint sätt att ta hand om sig själv. En ögonkudde är en liten kudde som är fylld av linfrön eller något annat. Som man lägger över ögonen när man vill ta en stunds vila, ta en liten avslappning eller kanske när man ska sova. Det kan hjälpa dig att lindra spänningar runt ögonen eller dämpa huvudvärk. Tyngden från innehållet i kudden får ögonen att slappna av och det kan hjälpa vid trötthet och stress eller när man bara vill koppla bort en stund. Det går självklart bra att köpa färdiga ögonkuddar, men de är väldigt enkla att göra själv. Kan vara roligt också. I mina kuddar som jag har gjort själv och som jag använder i mina yogaklasser och till mina avslappningar har jag valt ett sidenliknande tyg som är mjukt och behagligt mot huden. Men bomull och linne funkar också väldigt bra. Jag har fyllt mina kuddar med linfröer eftersom de formar sig fint efter ansiktet och ger en mjuk, jämn tyngd. Men det finns många andra alternativ som också fungerar bra. Som till exempel ris, vete eller vetekorn, hirs, boveteskall eller hela boveteskorn. Men också körsbärskärnor, för att nämna några alternativ. Man kan också tillsätta lite torkat lavendel, kamomill, rosenblad eller citronmeliss för att ge kudden en mild doft, om man tycker om det. Dessa kan också bidra till en extra lugnande effekt. Men som sagt, det går lika bra att ha kudden helt utan doft. Tack för att du tittade. Jag hoppas att du tar en stund vila idag. Ha det bra. Hej då.